upplever en värld i intensiv förändring. Tekniken firar triumfer. Produktionsapparaten blir allt effektivare. Och nu har grävskoporna nått administrationsenheterna. Men vad finner vi bakom de glänsande fasaderna? Ja, i regel samma gamla bås som förr, fast i modulmått och moderna material. Men någonstans slank en rationaliseringsexpert in och kom med ett diskussionsinlägg. Kontorslandskap. Facit Aktiebolag vill i den här filmen ventilera begreppet och visa vad det hittills gett i praktiska resultat. Men varför skulle man vilja ändra på det traditionella smårumskontoret? Rationalisering och automation har minskat personalbehovet, relativt sett, inom industrins verkstadsenheter och ökat personalbehovet inom administrationen. Redan nu räknar man med att hälften av Sveriges löntagare är sysselsatta med kontorsarbete. Av totalkostnaderna för denna sektor är 80% löner. Trots moderna möbler och maskiner och en ökande automation anses kontorssektorn ligga betydligt efter verkstadssektorn i effektivitet. Vad är då kontorsarbete? Är det en improduktiv sysselsättning? En produkt av byråkratin? Ett onödigt ont, som folk ibland säger? Nej, kontorsarbete är en bearbetning av informationer. Detta sker inom en människa eller inom en grupp människor och består till en stor del av kommunikation. Från denna definition har den uppfattningen växt fram att också kontorsfunktioner i stor utsträckning låter sig mätas och bedömas enligt de metoder som haft sån framgång på verkstadssidan. Idéerna bakom det vi idag kallar kontorslandskap har av en tysk specialist formulerats så här. Det hittills allmänt använda smårumskontoret härstammar från en tid då information var sällsynt och svår att få. Att bevara var viktigare än att ändra. Idag är vi utsatta för en oöverskådlig ström av information och den ökar ytterligare i och med att vetandet ökar. Den brännande frågan blir därför: hur ska vi leda ett maximum av förståelig information till rätt ställe före varje beslut? Imorgon kommer det kontorsarbete som är tempoarbete att överlämnas åt maskinerna. Och den mänskliga verksamhet som är skapande arbete kommer att förändra kontorsarbetet från grunden. Den förändringen kommer att ersätta den gamla orderstrukturen av militär typ med en ny struktur som bygger på lagarbete. Och det lagarbetet blir inte bara ett samarbete mellan människor. Den industriella planeringens allt mer invecklade karaktär kommer att skapa ett lagarbete mellan människa och maskin. En jämförelse mellan det traditionella organisationsschemat och de verkliga kommunikationerna visar också att de inte stämmer överens. Vilka viktiga krav måste man ställa på det framtida kontoret enligt denna bild av utvecklingen? Flexibilitet. Vi kan omöjligt förutse utvecklingen under en kontorsbyggnads livstid på 50-100 år. Största möjliga informationsflöde inom arbetsförloppet. Informationsförråden anpassas och kommunikationerna länkas. Största möjliga miljöinflytande på den kontorsarbetande genom en avvägning mellan armod och överflöd på retningar. I Sverige talar man om de fyra L:en: ljus, ljud, luft och layout. Alla mycket väsentliga begrepp vid all kontorsplanering. Ljus. Belysningen betyder mycket för trivseln och effektiviteten på arbetsplatsen. Det gäller val av belysning, till exempel glödlampsljus eller lysämnesrör eller en kombination av båda. Val av armaturtyper och raster och många andra viktiga ställningstaganden som måste göras. Likaså gäller det att anpassa ljusstyrkan i förhållande till det arbete som ska utföras och vilka som utför det. Äldre personer behöver mera ljus än yngre
Och ju fler små detaljer och material med dålig kontrast som behandlas på arbetsplatsen, desto större ljusstyrka behövs. Generellt kan sägas att en belysning på 500 till 1000 lux är lämplig i ett kontorslandskap. Ljud. Kontorslandskapet ställer stora krav på akustiken då ljudstörningar sänker effektiviteten. Här spelar rummets form, takhöjd, väggavstånd etc. en viktig roll. För att vinna ett behagligt ljudklimat måste man gruppera olika avdelningar rätt. Isolera väggar och tak. Avskärma arbetsplatser med hög ljudnivå. Och i övrigt skapa ljudkulisser som bidrar till att hålla ljudet vid en behaglig nivå. Man måste också tänka på att även för lite ljud kan verka störande. Ett totalbrus på omkring 50 fån anses däremot stimulerande. Luft. Mängden av armaturer i ett kontorslandskap är mycket värmealstrande och ställer stora krav på luftkonditioneringen. Då möjligheterna att individuellt reglera temperatur, friskluftsmängd och dylikt är små i kontorslandskapet, så gäller det att redan vid planeringen finna rätt värmebalans, luftfuktighet och temperatur. Hög luftfuktighet bidrar till att eliminera en eventuell statisk elektricitet i den heltäckande mattan. En temperatur på mellan 19 och 22 grader. En relativ fuktighet om 50-60% och ett luftbehov om 30-50 kubikmeter per person och timme anses hyggligt. Layout innebär att inom den tillgängliga ytan rätt fördela utrymmet på arbetsplatser, förvaringsutrymmen, besöks, samtals, konferens och kommunikationsutrymmen. De frågor man främst måste ställa sig är: vilka ska placeras? Här får man ta hänsyn till organisationsplan, personalförteckning, funktionsindelning och informationsbehov. Var ska de placeras? Arbetsflöde, sambandsschema, arbetsfunktion, förvarings- och utrustningsbehov. Hur ska det placeras? Mått och avstånd, gruppbildningar, möbler och utrustning, flexibilitet och reservutrymmen. Hur skapas miljö? Materialval, färgsättning, design och utsmyckning. Kontorslandskapet associerar vi gärna med ett svenskt sommarlandskap. Grönt gräs, sjöar och lundar. Men detta landskap kan utformas på många olika sätt. Kanske vi ska börja med att kasta en blick på något av vad man åstadkommit i Europa på det här området. Nino GmbH och Company i Nordhorn, ett stort textilföretag, flyttade år 1963 in i den här moderna kontorsbyggnaden. En planritning visar 4 1300 kvadratmeter stora kontorsplan, vardera inrättat som ett kontorslandskap för 120 arbetsplatser. I hela byggnaden arbetar totalt 575 personer. Det ger en genomsnittlig yta av 10,8 kvadratmeter per anställd. Kärnan med hissar, trappor och installationstrummor rymmer också toaletter och garderober med låsbara skåp för personliga tillhörigheter. Strax utanför hissen har vi våningsvaktmästarens station med kassaskåp, posthiss och ställ för brevkorgar. Han sköter våningens interna och externa pappersgång från sin strategiska punkt i kommunikationsflödet. Alla avdelningar som organisatoriskt hör ihop har fått plats på samma våningsplan. Detta har gett goda förutsättningar för ett gynnsamt informationsflöde som i grafisk framställning typiskt nog liknar en mänsklig hjärna. Kravet på flexibilitet är uppfyllt, bland annat genom ett kabelsystem i golvet för telefon och elström med anslutningsluckor på ett avstånd av 2,2 meter i fyrkant.
På en lördags eftermiddag möblerades en gång en hel våning om efter en i förväg gjord detaljplan. Den heltäckande mattans blå färg bidrar, liksom växtarrangemangen och de ljusa möblerna, till ett gynnsamt miljöinflytande. En luftkonditioneringsanläggning som dragit 15% av byggets totalkostnad ger frisk luft och behaglig temperatur. Takbelysningen ger 900 lux. Den kan tändas sektionsvis och gör arbetsplatsens placering oberoende av dagsljus genom fönstren. Armaturkonstruktionen, liksom mattan, växterna och skärmarna bidrar till ljuddämpningen. 5 meter från skrivcentralen på första våningen hördes verksamheten från 120 personer som ett flitigt surr på det här viset. Enskilda ljud går upp i totalbruset så bra att man till och med har inrättat konferenshörnor för viktiga överläggningar där bara en skärmvägg skiljer grupperna åt. De interna konferenserna sker lika ogenerat vid någon av deltagarnas arbetsbord. Högste chefen sitter i ett hörn av kontorslandskapet och har också han direktkontakt med den övriga personalen på detta plan. Osram i München har byggt upp ett nytt huvudkontor som invigdes 1966. Här är kärnan placerad vid sidan av landskapet, vilket ger ännu större sammanhängande golvytor och därmed också den större rörlighet man önskar för den här rent administrativa typen av kontor. Huset är i 5 våningar och varje våning rymmer 250 arbetsplatser. Golvytan är 50 gånger 50, det vill säga 2500 kvadratmeter per plan. Vi känner igen den mjuka mattan och möblernas luftiga karaktär och omväxlande gruppering. Att ljuset dessutom räcker till hos Osram kan man föreställa sig. 1000 lux. Och i denna luxuösa entréhall slutar vi vårt besök i Tyskland. I Sverige har Volvo i Göteborg byggt Europas största landskapskontor. Det består av 4 atriumblock i 3 våningar och omfattar hela 20 kontorslandskap. Varje enskilt landskap är på cirka 1000 kvadratmeter och landskapen är i 3 av husblocken mjukt sammanfogade till en sammanhängande landskapsyta på cirka 6000 kvadratmeter i ett plan. I kontoren arbetar cirka 1400 personer och alla, oavsett tjänsteställning, sitter i landskapen. Den grundläggande principen vid planeringen var att ge de anställda goda arbetsförutsättningar, främst beträffande de 4 L:en. Belysningen har sålunda en ljusstyrka av omkring 700 lux, men denna kan, om så skulle bli önskvärt i framtiden, lätt ökas till 1200 lux. Kontoret har en behaglig ljudnivå. Ljudet från de fasta installationerna överstiger inte 45 decibel. Den väsentligaste anledningen till detta är att man genom väl tilltagna rumsdimensioner, 21 gånger 44 meter, kunnat undvika ljudreflektion från väggarna. I landskapen finns också andra möjligheter att dämpa ljudet. Det djupa rastertaket till exempel splittrar ljudet och sänder upp det mot en högabsorbent platta i undertaket. De ljuduppfångande skärmarna, den heltäckande mattan och inte minst människorna själva bidrar till att skapa ett gott ljudklimat. Rastertaket ingår också som en viktig del i klimatanläggningen. I kylrastret cirkulerar nämligen vatten. Härigenom är det möjligt att med stor precision styra temperaturen i landskapen så att den normalt ligger vid 22-23 grader. Tack vare den temperaturkontroll som den unika Volvo-lösningen med kylraster medger kan intaget av frisk luft begränsas till att uppfylla rent hygieniska krav, varför landskapen blivit praktiskt taget dragfria. Friskluften är filtrerad och håller en luftfuktighet av mellan 40-50%. I varje kontorslandskap finns ett bekvämt pausutrymme där personalen under arbetstid kan koppla av med förfriskningar. I ett landskapskontor är det speciellt viktigt att frågan om besöks- och konferensutrymmen löses på ett tillfredsställande sätt. Hos Volvo sker de flesta interna konferenserna i öppna konferensutrymmen ute i landskapen. Konferenser av mera konfidentiell natur förläggs till något av de slutna konferensrum som ligger i omedelbar anslutning till landskapen.
I dessa rum, som är utrustade med moderna AV-hjälpmedel, tar tjänstemännen också emot besök utifrån, vilket gör att besökarna aldrig kommer in i landskapen. Det sammanlagda antalet besöks- och konferensplatser, öppna och slutna, uppgår till 660 stycken. Och i samma eleganta entré som möter besökarna avslutar vi vårt besök hos Volvo. På Finnslätten i Västerås finner vi ett kontorslandskap i ett plan. Det är ASEA som låtit bygga detta kontor för sin elektronikavdelning. Det är på hela 4500 kvadratmeter och ger plats för 440 personer. Besökaren välkomnas i en elegant reception där man också finner ett väntrum och en produktutställning. Går man vidare på den mjuka, heltäckande mattan så lägger man märke till att alla ljud dämpas till ett behagligt brus genom ljudabsorberande tak och avdelande skärmar. Här sitter alla i samma rum, från sektorchefen till yngsta kontorsbiträdet. Bara ritningsarkivet och kopieringen har avskilda rum av sekretessskäl. Luftkonditioneringen håller året runt fuktigheten vid 50% och rumstemperaturen vid 22 grader, med en tolerans på plus minus 1 grad. Och den förbrukade luften sugs ut genom armaturerna som ger en belysningsstyrka på 1000 lux i bordshöjd, lika för hela landskapet. El- och telefonkopplingar är lätt åtkomliga genom urtag i golvet. Här har olika funktioner placerats så att man åstadkommer bästa kontakt och underlättar arbetsflödet. Utvecklingsfolk in till laboratoriet, beräkningsingenjörer och konstruktörer i nära kontakt med varandra och med produktionsplaneringen. Bekväma avskilda pausrum med tillgång till både varma och kalla drycker fullbordar bilden av detta i detalj genomtänkta kontorslandskap. Nere i Malmö finner vi ett annat nytt kontorslandskap, Facits kontor för försäljning och administration. Det är inte bara ett kontorslandskap, det är också ett laboratorium där man utvecklar landskapstänkandet och där man testar företagets produkter. I centrum av den 692 kvadratmeter stora anläggningen finner vi säljarnas arbetsplatser, medan cheferna har fått sin placering i ett hörn med anknytning till konferensplats och en samtalsgrupp. Väggarna är klädda med ljudabsorberande element så att ljudnivån hålls nere på 55 decibel. Mitt på dagen är säljarna ute på uppdrag, varför ljudnivån sjunker. Men då man vill hålla den konstant tillsätts akustiskt brus via högtalare. Ljuset kommer från luftfiltrerande armaturer i innertaket och belysningsstyrkan ligger på idealiska 1000 lux vid bordsytan. Luftkonditioneringen är ju en väsentlig sak i alla kontorslandskap och hos Facit sker inblåsningen genom taket. Fuktigheten hålls konstant vid 50%. Varje arbetsyta är lagom avpassad och möblerna ger svängrum inom och runt arbetsplatsen och varje skåp, hurts och mapp har den rätta storleken för att passa olika papper och formulär. Ledningarna till telefoner, stark och svagström, går i golvrännor längs landskapet med endast 1,9 meters mellanrum. Därför är det överallt enkelt att med ett handgrepp flytta telefoner och andra anslutningar. Pausrummet med kaffeautomat och tidskriftshylla har inrätts i ett skyddat hörn in vid fönsterväggen. Alla arbetsrutiner är analyserade. Blankettflödet är kartlagt och de olika avdelningarna är grupperade för att skapa överblick och samband. Men erfarenheterna från arbetet i det egna landskapet är inte nog, anser Facit. För att stimulera den fortsatta utvecklingen av kontorslandskapsidén har Olli och Elof Erikssons stiftelse för vetenskaplig forskning ställt 100 000 kronor till PA-rådets förfogande med uppgift att söka lösa bland annat följande intressanta frågor. Hur upplever kontorslandskapets invånare sin nuvarande miljö? Kan man tänka sig status utan eget rum med namnskyltar och ljussignaler? Fungerar det öppnare grupparbetet? Och hur ser kontorslandskapets driftsekonomi ut i längden? Redan nu har vi fått en hel del för kontorslandskapet positiva jämförelser mellan smårumskontoret och kontorslandskapet. Kommer den trenden att hålla sig i framtiden?
Ännu viktigare är naturligtvis den nya rumsgestaltningens inverkan på kontorsfunktionens effektivitet. Hur den skapande människans arbete kommer att kunna tas tillvara. Hur de tre villkoren från vår films början uppfylls. Flexibilitet. Optimalt informationsflöde. Och optimalt miljöinflytande. Det är i varje fall tydligt att man inte får ett kontorslandskap genom att slå ut väggarna i ett smårumskontor och ställa möblerna lite huller om buller med en blomkruka här och var. Nej, ett riktigt kontorslandskap med dess avsedda fördelar får man bara genom att gestalta det konsekvent. Och då ska det vara resultatet av samverkan mellan experter på organisation, psykologi, arkitektur, teknik, inredning och ekonomi. Människorna blir allt fler på vårt klot. Och allt mer drar de sig samman till storstäder och bebyggelsecentra. Praktisk nödvändighet närmar oss till varandra fysiskt. Och massmedia närmar oss psykiskt. I den här framtidens värld som vi alla måste vänja oss vid och lära oss trivas med, kommer kanske kontorslandskapet att bli en av de behagligaste delarna.